Så, varmt välkomna allihopa till 2022 års alumnföreläsning och ett särskilt varmt välkomnande till kvällens huvudperson Rickard Bergström. Mitt namn är Elin Svedin och jag är ordförande för alumnföreningen Farmis. Och alumnföreningen Farmis finns ju till för studenter och tidigare studenter vid farmaceutiska fakulteten och såklart anställda och tidigare anställda vid fakulteten. Och jag tänkte berätta lite kort bara om vad vi gör i alumnföreningen. Förutom att man får stå och vara moderator ibland. Så för ungefär 2 år sedan så initierade vi ett nytt initiativ helt enkelt som heter Profiler i branschen. Och då välkomnar vi olika inspiratörer och profiler ifrån läkemedelsfältet som berättar på vad man kan göra med en farmaceutisk utbildning helt enkelt. Så vi får höra allt möjligt vi har pratat med Bengt Julander och som vi kallade då för affärsapotekaren och Magnus Lejelöw som pratade om digitalisering. Och så har vi pratat med ett gäng olika personer helt enkelt som har visat på bredden av vad man kan göra med en farmaceutisk utbildning. Därtill så har vi också ett väldigt roligt uppdrag som sker 2 gånger per termin. Och det är att vi är ett gäng alumner som vid fakultetens studentsymposium så sammanträder vi och är bedömargrupp. Så vi får lyssna till studenternas examensarbeten och då utse bästa examensarbete på grund- och avancerad nivå. Och det på grundnivå sponsras av Sveriges apoteksförening. Och det brukar vara ett studiebesök på nationell nivå. Och sen har vi också det priset som är på avancerad nivå som tidigare har sponsrats av Permanell väldigt generöst från egen ficka. Och fram till väldigt nyligen då när han har gått bort. Så nu har vi startat en insamling då, en fond för att det här priset ska kunna fortleva. Tack vare bland annat Martin Berlin. Och det priset då brukar vara ett studiebesök på europeisk nivå inom läkemedelsfältet. Och jag tänkte att jag lämnar över till dig. Vill ni höra någonting mer om alumnföreningen Farmis så får ni väldigt gärna höra av er till mig. Super, tack Elin. Mitt namn är Josef Edesvärd och jag sitter som ordförande för den farmaceutiska studentkåren här i Uppsala. Och vad farmaceutiska studentkåren gör är att stå för representera alla studenter vid farmaceutiska fakulteten här i Uppsala. Och vi står i olika mötesforum och ser till att studenter blir representerade korrekt när allt kommer till studiemiljö, utbildning, men vi står även för arbetslivsanknytning för våra studenter. Det som är värt att nämna är väl att vi har otroligt gott samarbete med fakulteten som vi är väldigt stolta över. Vi står alltid våra studenters intresse först, såklart. Men innan vi fortgår det här föreläsningen så ska vi gå in efter säkerhetsrutinen såklart. Så om det skulle ske att brandlarmet skjuter så har vi i dörren när ni kommer in så har ni brandutgångar. Så ta det lugnt och säkert upp för de 2 gångerna. Ni har eventuellt den här i mitten till källaren men första rekommendation är givetvis där uppe. Över till dig Elin. Bra, nu till kvällens program. Rektor Anders Hagfeldt kommer strax att välkomna och presentera årets alumn Rickard Bergström. Och därefter så kommer vi såklart få ta del av Rickards föreläsning. Och efter föreläsningen så har vi vikt ungefär 20 minuter till frågor. Så ni får gärna hålla på era frågor till efteråt och så kommer vi att ta dem då helt enkelt. Och den här föreläsningen kommer även att filmas för de som inte har möjlighet att delta idag. Och så kommer den att publiceras på universitetets webbsida i efterhand. Så med detta vill jag välkomna rektor Anders Hagfeldt upp till podiet. Stort
Stort tack. Först en liten personlig kommentar. Det är väldigt kul att vara bland farmaceuter. Min mamma är nämligen farmaceutalumn, pluggade till receptarie i början på 60-talet och då var det i Stockholm. Så det känns som att vara hemma helt enkelt. Kära vänner, kära kollegor, kära alumner. Årets alumn är en hederstitel. Universitetet har instiftat utmärkelsen för att kunna lyfta fram personer med bakgrund inom Uppsala universitet som gjort något extraordinärt, som betytt mycket för samhället och verkat i universitetets anda. Konkurrensen är hård. Runt om i världen finner vi våra alumner. De har spännande arbeten och gör viktiga saker. Som rektor är det ett kärt problem att få vara med och välja ut den som vi vill lyfta lite extra. Årets alumn 2022 är en kändis. För den breda allmänheten klev Richard Bergström ut i rampljuset under pandemin som Sveriges vaccinsamordnare. Lugnt, sakligt, tydligt tog han ansvar och förklarade vaccinets betydelse, effekter och fördelning. Till Uppsala kom Richard Bergström under 80-talet för att utbilda sig till apotekare. Därefter har han haft en mycket framgångsrik karriär inom myndighet och framförallt inom läkemedelsindustrins intresseorganisationer. Både på nationell och europeisk nivå. Han har haft statliga utredningsuppdrag och arbetat för WHO. Men trots stora och viktiga uppdrag har Richard Bergström haft kontinuerliga kontakter med Uppsala universitet och framförallt den farmaceutiska studentfakulteten. Han medverkade till exempel redan i början på 2000-talet i fakultetens externa rådgivargrupp, det så kallade farmaceutiska rådet. Han har varit aktiv i alumnföreningens mentorsakademi, talat på alumnluncher, deltagit i debatter och andra alumn- och studentarrangemang. När helst fakulteten kallat har han svarat. Mycket av framgången handlar om det breda perspektivet. I en intervju har Richard Bergström fått frågan om han har något tips till dagens studenter och svaret är värt att citera. Mix and match. Jag vill verkligen uppmana alla att inte bara följa de färdiga utbildningsprogrammen utan att blanda ämnen. Kunskaper i datavetenskap, etik, policy, historia och livsåskådning breddar perspektiven. Om du läser naturvetenskapliga ämnen, läs även samhällsvetenskap och åt andra hållet. Humanister behöver också en dos av life science. Det breda perspektivet genomsyrar vår alumns gärning. Richard Bergström har gjort signifikant inverkan på sitt skrå inom områdena policy, opinionsbildning och offentlig service. En stor framgång har handlat om att förändra läkemedelsindustrins image och agerande på den svenska marknaden från kortsiktig vinstmaximering till långsiktigt ansvar. Richard Bergström är en förebild och en värdig mottagare av utmärkelsen Årets alumn 2022. Ja, vad är väl en enkel apotekare? Jag brukar säga ibland på tv att jag vet ju ingenting, jag är bara en enkel apotekare från Uppsala. Och jag flikar alltid in Uppsala så ofta jag kan. Så att jag tänkte, stor ära att vara här. Det är lite att komma hem givetvis. Eftersom jag pluggade här. Vi hade vårt, kanske inte hemrum för det var större än ett rum, men B42. Jag vet där borta va. Där var vi, Siv sitter någonstans här där, Siv. Och det kanske finns någon annan kurs här också. Så det är lite att komma hem faktiskt. Och sen jobbar jag ju på Läkemedelsverket då, mitt första jobb. Om jag ska dra lite min bakgrund bara innan jag blir lite mer seriös så hamnade jag ju på Läkemedelsverket. Det är det som då hette Socialstyrelsens läkemedelsavdelning. Det var ju väldigt praktiskt för det fanns en kulvert
under här. Om den finns kvar, jag vet inte. Så man behöver inte ens gå ut när man skulle äta lunch här på BMC. Så jag jobbade på SLA som det hette då. Det är lite tungvrickande där när man fick ett telefonsamtal och man skulle svara Rickard Bergström, Socialstyrelsens läkemedelsavdelning. Det var lite långt, eller hur? Sen blev det kortare med Läkemedelsverket. Men det var en bra tid. Jag jobbade tillsammans med Olof var där och Thomas inte minst. Vi var ju ett gäng som så småningom faktiskt spelade en väldigt stor roll i Europa. Jag minns när Kjell Strandberg som var generaldirektör på den tiden, när han träffade mig och Thomas Salmonsson och Thomas Lundgren, vi tre. Vi var på ett diamöte och han liksom kramade om oss alla och sa så här, mina grabbar, sa han. För det var nämligen Thomas Salmonsson som var då ordförande för CHMP, som är då den vetenskapliga kommittén för godkännande i Europa. Och jag vet att Thomas gärna hade fortsatt längre, men man kan bara sitta en viss tid. Men han var väldigt populär och väldigt skicklig i det. Thomas Lundgren var ju chef för Europeiska läkemedelsverket när det fanns i London. Nu var vi tvungna att flytta det till Amsterdam som ni vet på grund av Brexit. Och så var jag då chef för EFPIA då, Läkemedelsindustriföreningen i Bryssel. Så jag kanske var den som var liksom minst pure scientifically, om man säger så. För jag var ju ändå på industrisidan. Men ändå, betänk detta, att under en lång tid så var det 3 svenskar som ockuperade de här 3 väldigt viktiga rollerna i Europa. Det är inte dåligt alltså. Och det var för att vi hade en väldigt bra chef då, Kjell, som hade ambitionen att Sverige skulle hålla sig framme. Det här var ju innan vårt medlemskap i EU och ES till och med. Att han insåg att det här med att påverka läkemedelsutveckling och se till att företagen gör rätt saker och sådär. Då måste man vara där tidigt. Du måste prata med företagen. Du måste ge dem råd. Scientific advice heter det nu. Nu är det helt standard. Då var det helt nytt. Det var liksom, mitt första jobb var, jag började på Roche efter Läkemedelsverket och så hamnade jag i Schweiz och jobbade på Roche i Basel som ju var lite så här typ huvudkontor kan man säga för industrin. Det var lite så här spännande när jag flyttade dit. Det var så här väldigt halvt mystiskt. Basel, Roche, Hoffman La Roche GmbH hette det. Och då var mitt uppdrag var att se till att företagen började prata med myndigheterna tidigare. Och vi hade ett begrepp som var agencies as customers. Det vill säga vi måste se inte bara de förskrivande läkarna som våra kunder utan faktiskt också då myndigheter som är beslutsfattare. Och då, jag minns det, jag träffade de här professorerna som hette liksom, det stod professor, doktor på visitkorten, ni vet. Och så säger de så här, why should we talk to the regulators? Then they will just tell us to do things differently. I mean, that's the whole point, sir. Det var hela idén är att du ska utveckla läkemedel så att du får den dokumentation som behövs. Och då på den tiden var det väldigt mycket fokus på regulatoriska myndigheter, alltså typ Läkemedelsverket, EMA som kom sen. Nu är ju fokus ännu mer på andra myndigheter, de som kommer näst i tur då, som typ TLV, Tandvårds- och läkemedelsförmånsverket, de som betalar för läkemedel. Men det var en otrolig kulturförändring som skedde då under mitten på 90-talet. Att man behövde prata med de som faktiskt ska besluta. Och jag tror att det där har betytt jättemycket. Sen kan man diskutera att allting som kommer kanske inte är liksom det bästa som finns. Liksom. Men ändå att man synkroniserar. Så att den här grunden, jag har jobbat i det här fältet mellan det offentliga och privata hela tiden. Och inte minst sista tiden, jag kommer tillbaka till det. Alltid fascinerad. Min fru säger det att du dras alltid till sådana här problem, säger hon, Rickard. Du ska alltid liksom kasta dig in i när det är jobbigt mellan det offentligt och privat. Men på något sätt så finns det någon dragningskraft där. Så att jag har en stark koppling till Uppsala universitet, inte minst. Och mitt första arbete här på Läkemedelsverket. Va? Så att det är väl lite grann min bakgrund, att jag har jobbat på Läkemedelsverket först. Det var en jättebra skolning.
Vi hade kommer du ihåg Thomas, vi hade det här fikabordet som egentligen var ett L2-fikabord. L2 hette enheten när jag var. Och det var liksom egentligen fanns plats för 4, men ofta så drog man fram stolarna så det satt 10-12 pers där, eller hur? Det var en bra skola. Permanell som nämndes förut här, som ju tyvärr gick bort nu tragiskt nyligen. Jag var här också på begravningen tillsammans med flera kollegor. Han var min chef då på den tiden. Och sen var det Kjell Strandberg som var generaldirektör. Så att jag har den här bakgrunden. Och sen har jag använt den utbildningen så att säga, eller värdegrunden kontinuerligt därefter. Då. Jag tänkte att det blir lite rapsodi här nu av lite seriositet, lite anekdoter. Jag hoppas att det kommer uppfattas som upplyftande, det jag säger. Även om det blir lite dystopier alltihop också, okej? Okay? Det är lite elände. Men ändå finns det mycket positivt att prata om. Va? Och jag kommer att ha som tema faktiskt, nu blir det på engelska då, Tribes and friction in society. Friction förstår ni, det är friktion. Tribes, det är religioner och, vad ska man säga? Vad säger man tribes? Stammar. Folk med liksom befästa uppfattningar. Så jag kommer vara lite provokativ här nu idag. Jag har ju på med en bok som kommer på Bonnier förlag, Bazar förlag i vår med Nils Bergå som är också apotekare, utbildad här. Vi har en bok på gång så nu får ni lite appetizer här, lite teaser för innehållet. Så att jag har ju, och det är väl den negativa delen tror jag lite grann i min presentation här, där jag är lite irriterad eller sur eller upprörd. Det är de här religion, alltså befästa uppfattningar som inte leder till framgång. Och det har jag sett så tydligt i den här vaccinverksamheten de senaste åren. Så jag kommer att beröra det lite grann. Va? Men jag tar min ansats i två böcker. Den ena är den här boken som heter Talking to Strangers av Malcolm Gladwell. Ja, den är okej, alltså boken är okej. Men storyn, själva bakgrunden. Jag lyssnade på en podcast med honom. Han har skrivit den här boken, flera stycken populärvetenskapliga böcker. En som heter Tipping Point. Som faktiskt tar sin ursprung i epidemiologi. Kring hur man kan ändra saker och ting. Och sen har han en bok som heter Blink som är jättebra. Och sen den här boken Talking to Strangers. Så jag tänkte prata lite grann om det konceptet. Att inte bara prata med sina vanliga kompisar och vänner. Utan faktiskt lite random conversations. För det är någonting som jag har insett över de här åren att det är otroligt viktigt. Va? Och sen den andra boken då, den har jag ju skrivit själv. Och det är det är en statlig utredning. Ja, hur kul är det? Ingrid, var sitter du någonstans? Ja, du har ju skrivit hälften, tack. En här bilaga med vetenskaplig redovisning av läget. Men det här är mitt delbetänkande då. För att jag har ju varit en utredning. Rickard, du är ju en utredning, fick jag höra från Socialdepartementet. Vilket då är jämställt typ med generaldirektör motsvarande. Så men det är kul. Så den här boken finns lite torr att läsa, men all fakta finns här kring hur det har gått till. Och det kommer en till nu, lite halva storleken ungefär tror jag, om någon vecka. Som är mitt slutbetänkande. Så att det blir lite reflektion kring det här med Talking to Strangers. Och sen blir det en reflektion kring vaccinerna, uppenbart. Eftersom det har jobbat med. Och jag tänkte börja med det här med Talking to Strangers. Och sen ska jag röra mig mer till vaccinen. Och det är någonting som jag har reflekterat mycket kring. Det här med att om man inte träffar andra människor. Om man inte träffar personer från andra sektorer och andra perspektiv. Alltså hur ska man kunna fatta bra beslut då? Och jag ska ge några exempel. Så jag var i Bryssel i många år och var chef för Europeiska branschföreningen IFPA. Och då hade jag ju koncernchefer, globala vd:ar. Alltså alla mina chefer som jag hade då, de hade ju sina egna flygplan. Jag sa det ibland när jag fick frågor från
släkt och familj. Så här, hur är det att jobba med det där? Ja, men som ett exempel, alla har sina egna flygplan. Okej. Då tänker man, ja. Men då kommer då flyger de in de här. Och det är ingen disrespect för det är smarta personer, men de landar i Bryssel i privat flygplats. Liksom. Vi har ordnat med transporten till Berlaymont som ligger vid Schumann och har varit där i Bryssel. Den här byggnaden, våning 12 sitter då kommissionärerna. Då har man ordnat separat särskilt tillstånd för att bilen ska kunna köra ända fram till dörren. Och det är klart en svart Mercedes givetvis, eller Audi ibland. Kommer ända fram till dörren, den här vdn kommer ut, han säger så här: hej Richard, how's it going? Liksom, what's up? Okay. Och så har de någon mapp som de har i handen som de har fått från någon kollega och så från någonting från mig och så pratar vi hissen upp liksom, så is there anything important? Och så har man ett möte. Och allting är förberett. Allt är förberett. Det finns liksom ett manus, det finns någon form av outcome, conclusion. Och så normalt sett så lämnar man då det här byggnaden och så åker man tillbaka till flygplatsen och så åker man någon annanstans. Det händer ju ingenting random. Det händer ju inga spontana konversationer. Vid något tillfälle så hände det. Och det var då min dåvarande chef som var ordförande för EFPIA, koncernchefen för GSK, Andrew Whitty, som för övrigt har inspirerat mig väldigt mycket i mitt arbete. Han sa till mig så här: men nu ska vi träffa Barroso. Ni kommer ihåg Barroso, han var ju ordförande för kommissionen ett tag. Och då sa Andrew till mig att men du kan väl förbereda någonting lite så här hemligt. Ha någonting liksom up your sleeve. Och då hade jag ju det. Och det handlar om antibiotika. Och då, vårt möte som egentligen skulle vara, det var 3 globala koncernchefer som var med. Och mötet skulle egentligen bara vara i en timme. Något sånt, 45 minuter. Men då blev det förlängt därför att Andrew bad mig då att ta upp det där. So, Richard, by the way, you have some ideas, don't you, on antimicrobial resistance? Yes, as a matter of fact I have. Och då kastade jag ut med det här. Och då var idén den att alla företag i princip skulle poola all sin forskning. Och vi skulle använda någonting som heter IMI, Innovative Medicines Initiative, som är ett sånt här public-private partnership. Och verkligen storsatsa på det här med antibiotika och för nya antibiotika. Nu har kanske inte det funkat riktigt än. Alltså det är ett jätteproblem fortfarande. Va? Det är ju nästa grej att göra efter covid-19-vaccinen. Så är det faktiskt att ta tag i det här. Men det var så intressant att då hade jag 2 andra vd som satt där, koncernchefen, som var helt chockade. För det stod ju inte i briefingen att vi skulle prata om det här. Och helt plötsligt slängde jag ut det här då med Andrews goda minne. Och det blev då en jättesatsning. Enorm satsning. Alla företagen committar sig i princip att nu ska vi samarbeta, nu ska vi gå samman och göra det här. Så att ibland så kan man trumfa det där. Man kan bryta det här mönstret med att allting är orchestrated och förberett. Va? Men jag tycker att det här är ett problem. Jag tycker att det här är ett allvarligt problem, att allting liksom är förberett och förtuggat och orkestrerat. Det tycker jag är ett bekymmer. Och jag tänker ofta på hur det är med de som är liksom ett antal nivåer högre än mina koncernchefer. De som är världsledare. Hur det är för dem när de reser runt och åker på toppmöten och så vidare. Va? Och de kan vara dessutom lite jetlaggade för att de har rest liksom från någonstans och sen har G20 eller G7 eller G6-möte. Alltså, hur mycket randomness blir det egentligen? Och jag har något exempel här liksom på det här med random. Jag har ju rest en del, lite mindre under pandemin av naturliga skäl, men jag har ju rest en del tidigare när jag jobbade i Bryssel också. Rest mycket globalt och representerat läkemedelsbranschen. Och jag brukar inte prata med folk på flygplan. Jag tycker det är jobbigt, så liksom, ni vet. Men någon gång har det varit riktigt intressant. Så att en gång satt jag på väg till Washington. Och då hamnade jag bredvid Lars Heikensten, som då var vice riksbankschef. Och vi började prata med varandra. Det var så otroligt intressant. Och jag tror att det var båda vägarna. Jag vet inte om Lars kanske tittar på det här sen. Men det var så intressant, otroligt intressant. För jag lärde mig så mycket om hans arbete och hur man resonerade på nationalekonomisk nivå.
Och jag hoppas att han också fick lite till liksom lära sig lite grann om läkemedelsbranschen och life science och så vidare. Men det var jätteintressant. Så ibland ska man prata med den där främlingen som sitter next to you on the plane. Och jag hade faktiskt en sån erfarenhet bara här om veckan. Där jag egentligen var rätt trött och hade massa e-mail att göra. Men då började jag prata med en kvinna bredvid mig på planet. Hon jobbade i batteribranschen. Inte svensk, det var inte Northvolt de här, utan det var en amerikanska. Men det var så otroligt intressant att höra när hon pratade om då den branschen. Och liksom vad de brottas med och så vidare. Va? Så det här är ju gisten av den här boken. Är det här att vi måste prata. Och det var lite grann, tack för att du tog upp, du citerade mig förut här, rektorn. Just det här med att vi måste prata med andra människor. Vi måste ha den här kommunikationen mellan sektorerna. Och det är klart att det har blivit ett problem. Nu låter jag som en riktig boomer som man säger. Mina barn, jag har ju 3 unga vuxna tjejer. När jag och Elisabeth, min hustru, som också läste här i Uppsala. Så vi har varit tillsammans i hur länge som helst. När vi berättar för våra barn då att när vi växte upp det fanns inte internet och vi hade ingen mobiltelefon och så då rullar de ögonen, roll their eyes och så, we've heard that before, boomers som det heter, ni känner till begreppet. Men grejen är ju den att idag är det så att du har en sån targeted streaming of news i ditt flöde. Va? Du får bara den information som du vill ha. Bara det du är intresserad av. Jag menar, nu är du boomer, sen ska jag lämna det ämnet. Jag växte upp med att sitta i soffan 19.30 och titta på Rapport. Med Claes Elfsberg och de här. Okay? Det var en massa nyheter som var totalt ointressant, men man satt där. Du fick det till dig. Jag tror jag hade ett värde faktiskt. Okej. Boomer. Det låter väldigt ålderdomligt, men jag tror att det här är väldigt viktigt. Va? Budskapet i den här boken, det kanske inte är den bästa bok jag läst, men budskapet att prata med andra discipliner och att få inspiration från andra är otroligt viktigt när det går framåt, tycker jag. Va? Nu ska jag byta då lite ämne, eller inte ämne, men fokusera mer på det som jag då kan mest. Jag har ju hållit på med det här med vacciner nu i 2,5 år. Jag har ju en sån här banderoll hemma med, om ni ser den här boken, om ni noterar, så är det exakt samma färg som EU-flaggan. Och det är ju medvetet. Eftersom det här är ett sånt fantastiskt samarbete inom EU. Att EU-kommissionen faktiskt tog över från medlemsländerna. Ja, det är några av er här som säkert vet hur EU fungerar. Och det här är en jättekonstig process. Alltså. För att egentligen är det ju så att hälso- och sjukvård är en nationell kompetens som vi säger. Men i det här fallet så tog EU över. EU-kommissionen tog över. Och det är därför att det behövdes ett politiskt ansvarstagande. Du kan inte sitta och vänta på att, jag vet inte vilka myndigheter ska jag nämna, ECDC, Solna eller Folkhälsomyndigheten eller Folkhälsoinstitutet eller vilka ni vet, att de gör ju sitt jobb. Alltså de har ett jobb och de köper in vaccin och läkemedel när de väl utvecklar det. Och så säger man, är det här hälsoekonomiskt liksom försvarbart, är det här liksom kostnadseffektivt, liksom är det här dokumenterat, ska vi ge 1 eller 2 eller 3 doser? Här. I det här läget så var det, vi kunde inte sitta och vänta på det. Men då tog kommissionen över. Och det här är väldigt mycket då ordföranden för kommissionen, Ursula von der Leyen, och även Tyskland som land och Jens Spahn som var socialminister då, att de liksom tog ledningen och sa att vi kan inte sitta och vänta på det här. Vi hade ju såg hur USA med sin Warp Speed projekt och Storbritannien liksom gick in och sa så här, nu köper vi in de här vaccinen, vi helgarderar, vi har en bred portfölj, vi satsar på detta. Så EU tog ju över. Och det där kommer jag att utveckla mer i min kommande bok. Så marknadsföra den lite grann. Med lite anekdoter och annat. Va? Men ni ska få lite highlights redan nu här. Så detta arbete med att då få tag på vaccin och att helgardera är någonting som har varit helt dominerande i mitt liv de senaste 2,5 åren. Och jag började prata om det förut, jag har ju då en banderoll hemma från EU-kommissionen, så att ni har sett mig på tv någon gång
Vilket jag hoppas att det inte varit allt för ofta när jag tittat på mig, utan jag har kopplat av, stängt av när jag kommer. Men jag har en sån här EU-kommissionsbandroll då hemma i vardagsrummet. Jag bor i Schweiz. Jag sa inte det. Jag är ju utbildad här men bor ju i Schweiz sedan många år. Och jag har en sån här EU-kommission-banderoll bakom mig. To make a point. Och det där är ju vissa som varit irriterade över det, givetvis då, att det är ingen svensk flagga bakom mig när jag står och pratar, utan det är en EU-flagga. Ja, det var medvetet. Därför att det här är ingen svensk liksom, bedrift, utan det här är EU som har gått samman. Och min fru Elisabeth, hon frågade mig ska se nu, ja det var ett år sedan, september förra året, så frågade hon mig, kan vi ta ner den där banderollen nu? Kan vi rulla ner den där? För det är en sån här roll-up som står mitt i vardagsrummet, står den. Kan vi ta ner den? Nej, jag tror inte det, sa jag. Det är inte över än, tyvärr. Och så blev det ju. Sen blev det då DOS 3 och sånt där och allt. Så jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Va? Så att det där är intressant. Och det är ju ett gäng människor då där jag har ingått då som en av förhandlarna för EU. Så vi har varit då i de facto 5 personer. Varav nu i princip till om någon dag. Det är bara en, och det är jag, som var med från början. För alla andra har liksom roterats ut och gör andra saker, blivit befordrade. Cesar, Thomas, du måste känna Cesar Hernandez från spanska myndigheten. Så det var mycket gamla bekanta, Rui och Santos från Portugal. Så en massa gamla kollegor som jag kände sedan tidigare som varit aktiva. Men många har liksom roterat in i andra jobb. Men jag var en av de här förhandlarna. Och det var lite uppmärksamhet inledningsvis då att jag kom från läkemedelsindustrin. Och det var till och med i Europaparlamentet så kom det upp de kan ju vara lite militanta ibland, säger jag. Ifrågasatte då hur man kan ha någon från branschen som liksom ska förhandla kontrakten. Men då var det så att Sandra Galina som var generaldirektör då för Santé, nu har man satt upp en egen myndighet som jag kommer till sen. Hon sa ju på något möte, vi hade ett möte med Sanofi GSK när vi skulle förhandla kontrakt. Och då sitter man där med den här Webex, ni vet hur det är. De här små rutorna med man ser folk liksom. Och då var det några gamla kollegor då från GSK och Sanofi. Milena Richter från Sanofi och Paul van Hoof från GSK. De var ju med där. Och så säger jag så här, good to see you. Så här. Och då säger då Sandra Galina, generaldirektören, säger så här, well, it's good you know Richard, he's our secret weapon. He knows you people. Så det var någonting som då gav mig väldigt mycket liksom, också styrka liksom, i det här arbetet med de här förhandlingarna. Och jag ska inte gå in för mycket i det, men det har ju varit en otrolig succé egentligen. Jag menar, jag minns ju när jag var i tv, jag var ju många gånger på tv, men jag stod i Aktuellt sändning. Det var säkert med samma sån här svarta polotröja, inte samma men liknande. Och så fick jag liksom gå fram, det var så här, de talade om för dig hur du ska göra. Va? Nu ska du stå där och så ska du röra dig och så ska du gå dit och göra det. Så att, då gick jag så här och så pekade jag på olika vaccin. Alltså 1, 2, 3, nu får vi AstraZeneca och så är det Janssen och så är det Pfizer, det Moderna och det är Novavax och det är CureVac och det är liksom alla de här. Ja, det kokar ihop till 2 vaccin som vi använder nu faktiskt, Pfizer och Moderna. Och den helgarderingen, alltså tack att det gick bra. Va? Och just det också att vi lyckades öka volymerna väldigt kraftigt då när vi såg då att det var Pfizer och Moderna. Jag har ju varit länge i branschen som alla ni har varit. Jag menar, när såg vi den här typen av innovation? Alltså vem hade kunnat tro det här? mRNA. Jag har sagt någon gång tidigare att mRNA-tekniken borde ju få alla Nobelprisen. Fredspriset, medicinpriset, kemipriset, även litteratur har jag sagt. För att själva registreringsansökan kan man väl anse som någon form av dokumentation, eller hur? Nej men alltså då, Nej. Och Paxlovid är ett annat exempel. Jag har inte jobbat så mycket med antivirala läkemedel, men Paxlovid som är det här antivirala läkemedlet där Sverige nu sent om sidor får tillgång till det. Alltså det är också otroligt effektivt.
Och det här visar ju på den här enorma kraftsamlingen. Och det är ju någonting som har besjälat mig den här tiden. Det är ju det hur det här privatpublika samarbetet verkligen har fungerat. Vilket då för mig då till mitt nästa tema som är det här med tribes och religion. Att det finns en massa människor som har en massa blockeringar. Va? Och när jag var på ett möte nyligen, jag ska inte säga exakt vilket möte, jag ska inte vara indiskret, men folkhälsokollegor, public health-kollegor. Och det är en poäng jag vill göra här nu, och det är kanske lite provokativt, att det finns en stor skillnad mellan de då som jobbar i det offentliga med regulatoriska frågor och läkemedelsutveckling. Alltså du jobbar med läkemedelsindustrin, du kanske inte jobbar åt dem, men du på något sätt respekterar läkemedelsföretagen. Du respekterar den privata sektorn. Vi har flera här, Siv, du är på verket fortfarande, va? Nej. Ja, vi låtsas det då för ett ögonblick då. Jag tänkte säga det, men jag vill bara peka på dig för jag såg dig. Men alltså, om man jobbar som på Läkemedelsverket här då, så du kan ju inte vakna varje morgon och hata läkemedelsbranschen. Det går inte, det blir svårt liksom. Nej. Utan du har någon form av liksom, respekt och sådär. Och sen ska man ju vara tuff. Och jobbar du på TLV med prissättning så ska du naturligtvis vara väldigt tuff och liksom förhandla avtal och NT-rådet och så här ska det vara. Men på något sätt så har du någon form av relation till den privata sektorn. Du fattar liksom att utveckling sker i den privata sektorn. Men så är det inte överallt. Och ett exempel är ju då, som kanske är minst allvarliga, men det är ju då folkhälsomyndigheter, om jag kallar dem för det. Sorry. Och det är att man är van att sitta och vänta på att allting ska utvecklas och man utvärderar det här i efterhand så att säga. Va? Och då var jag på ett möte nyligen här nu där jag fick då den här frågan då om Moderna och Pfizer tjänar så mycket pengar. Ja, säger jag, men när jag började det här jobbet då hade vi 141 vaccinkandidater på listan. 2 har tjänat pengar. AstraZeneca och Janssen som gjorde ett bra jobb tycker jag. Jag hoppas att de inte har förlorat för mycket pengar. Men inga vinster där. Och alla andra har i förlust. 2 företag har tjänat pengar. Det är jättebra. Vilken signal det är för de som lyckas. Nej, det var världens debatt alltså. Oj, vad de var så aggressiva. Att det är helt ofattbart att företag ska tjäna 10, 20, 30 miljarder dollar i vinst liksom på covid-19. Ja, men hur många liv har vi räddat? Alltså, det är tack och lov att det finns den här branschen som mobiliserar. Och vi har ju sett, som ni vet, hur BioNTech då i Tyskland som håller på, jag säger harva, det kanske låter lite negativt. Ett kul svenskt ord för övrigt. Harva på i 10-15 år och inte lyckas med någonting. Va? Och Moderna samma sak. De var ju på börsen och var jättehögt värderade. Va? Jag var ju lite tveksam inledningsvis kring mRNA-tekniken. Ja, kommer det att funka liksom? Men då kom vi fram till att det är inte vårt jobb att säga nej till det. Vårt jobb är att helgardera. Och sitta här och rata en sån teknik. Och det var rätt lite pengar dessutom som vi liksom skickade in upfront. Va? Men just det här tänket kring att acceptera att företag måste tjäna pengar. Och det var centralt i det här arbetet som, jag har skrivit om det i den här lite torra boken då, men om det att EU accepterade ju att om AstraZeneca och Janssen och Johnson vill sälja det här utan vinst, det är fine. Men andra företag och andra affärsmodeller, och de behöver tjäna pengar, då får vi betala mer. Och det funkar ju, som tur var. Så det här är en tycker jag då, lite bias möjligen, är ju en framgångssaga. Och jag tror att vi måste verkligen tänka på det framöver. Men vi har de här tribes. Vi har en nästan religiös
situation. Dels när det gäller då, folkhälsokollektivet, om man säger så. Att man liksom inte, vi hade en diskussion som var det var helt surrealistiskt. Nu är jag väldigt öppen här. Och det spelas väl in det här så att det lär väl hamna någonstans sen. Men alltså helt surrealistisk diskussion med då min vän Cesar då från Spanien som är på Läkemedelsverket i Spanien. Så vi hade ett möte med ECDC då i Solna, den här myndigheten här nere, och ett antal experter. För vi hade den här tanken, jag och Cesar, att vi måste ha någon form av uppföljningssystem. Nu har vi de här vaccinen och introducerar alla de här, och då borde vi liksom göra någon uppföljning på effektiviteten och liksom track everybody. Kanske till och med ha en app, liksom alla liksom, vi tittar på genombrottsinfektion och så vidare. Och säkerhet inte minst. Och då hade vi den här idén, jag och Cesar, att vi skulle då få företagen att jobba tillsammans. För jag menar, vi har ändå köpt in vaccin för hur mycket pengar som helst. Vi är ju inköpare, vi är ju inga payers, vi är ju buyers som vi säger. Det är en buying club. Va? Vi kan ju ställa krav, vi kan ju säga till Pfizer, vi kan säga till Moderna, vi kan säga till de här företagen, ni ska göra det här tillsammans. Och då blev det en så här helt konstig diskussion där de här experterna som vi pratade med sa att well, but ni kan tala på svenska då. Alltså vi kan ju inte lita på läkemedelsföretagen att göra de här studierna. Och då, jag bet mig i tungan, jag sa ingenting då. Men min kompis Cesar då, som ju faktiskt jobbar i offentliga, han sa liksom, vad menar ni nu? Liksom, vi litar ju på att de här företagen tar fram vaccinen. Studierna för godkännandet görs av företagen. Varför skulle vi inte jobba med dem när det gäller uppföljen? Nej, it's a matter of principle. We don't work with the pharma industry. Okej, end of discussion. Då la jag bara på. Jag sa, jag har annat att göra liksom. Jag orkar inte liksom. Men det här är ett problem. Det är ett jätteproblem. Att vi har den här nästan religiösa inställningen liksom till att det är läkemedelsindustrin och det privata, det är fel och det kan man inte lita på. Va? Men ändå så litar vi på företagen. Det är de som tar fram allting. Ja? Och jag tycker väl ändå att jag har väl lite kredibilitet, tror jag, här. Eftersom jag faktiskt jobbat på båda sidorna över åren. Så jag tycker att det där är, jag är störd faktiskt över den här tribalism som finns. Va? Och sen då, nu ska jag bli ännu mer då negativ. Jag hoppas avsluta sen med lite positivitet, tror jag. Så är den andra religionen, det är ju det här med det globala. Alltså ni vet att vi har haft överskott på vaccin i världen sedan september 2021. Överskott. Okej? Och vi har donerat EU till exempel då, återigen tillbaka till min blåa färg här, har ju tillåtit export från dag 1. Så att för varje dos som har tillverkats för EU så har en dos exporterats. Och sen har vi donerat mer än 0,5 miljard doser från EU. Och USA har donerat ungefär 250-300 miljoner doser. Trots det så har narrativet varit fortfarande, eller i alla fall till nyligen, att vi lagrar, vi hamstrar, vi delar inte med oss. Så det finns alltså har inte varit någon brist på vaccin sedan september 2021 i världen, utan tvärtom har det varit överskott. Och den här oförmågan, och det här stör mig väldigt mycket också rent privat, att vi inte har lyckats få till då en mekanism för att människor får tillgång till de här vaccinen. Och det är en kombination av att man inte haft tilltro till vaccin, man har inte haft infrastrukturen. Jag menar, ta ett land som Ukraina, som ju nu då tragiskt nog är i krigsläge med Ryssland. De fick ju mer vaccin än vad de behövde. De var ju tvungna att skicka vidare till Georgien och andra länder då. Därför att alla ville liksom donera och ge vaccin. Men det finns alltså i den här, jag vet inte hur många är som jobbar i det här området, men det finns tyvärr då i Genève, säger jag,
Jag brukar använda Genève då som det är ju i Schweiz där jag bor, men det är den franska delen som inte är exakt samma sak. Det finns ju ett narrativ som är otroligt starkt om the global south, nord-syd. Det finns ett narrativ som är att, liksom att per definition så är det så att rika länder då inte hjälper mindre rika länder. Och det där har ju suttit kvar. Alltså, trots att det liksom finns hur mycket vaccindoser som helst så finns det narrativet kvar. Och det där var otroligt frustrerande. Och det går tillbaka till det här med tribes and religion. Att det finns liksom någon religion. Att näringslivet är alltid fel. Profit är alltid fel. Rika länder ska alltid roffa åt sig, inte dela med sig. Det här har ju lett till en ineffektivitet utan liknelse. Att vi inte har fått till det här. Därför att folk helt enkelt bara är religiösa. Och jag är religiös i ett annat begrepp då. Jag pratar inte om Gud och Allah utan annat. Och det där är väldigt frustrerande och någonting som vi måste tänka på framöver. Det är att vi inte hamnar i de här låsningarna. Vi vet till exempel då att Kina har en policy nu, covid-19 policy, som är lockdown. Det beror ju på att de har vaccin som inte fungerar. Det visste vi från början. Men det är ju ingen som säger det. Nu sa jag det on camera. Ja. Så de har ju i princip en befolkning som är ovaccinerad. Det är klart att de gör som de gör, eller hur då? Men det får man inte säga. Don't mention the C-word, säger jag om Genève. Man får inte säga det. Och det var också det av det skälet, och det kommer jag skriva i min bok om det här med COVAX, som är då ett initiativ på global nivå för att göra inköp av vaccin. Att man skulle vara så politiskt korrekt. Va? COVAX som är då WHO, så här, alla ska vara glada och nöjda. Tillverkning i Indien. Enbart i princip, därför att det är ju the pharmacy of the world. Liksom. Det är klart att vi ska tillverka där. Så. Ja, vad gjorde de då? Exportförbud. Vilket är kanske förståeligt. Okay? Förståeligt. När deltavågen kom. Och sen trodde man inte på mRNA. Och gömde sig bakom argument att det var en svår teknik och det är för kallt och så här, minus 80 graders förvaring. Och de ska tjäna pengar de här företagen. Så man valde en väldigt liten portfölj. Ja, okej. Hur gick det då? Det gick inte så bra. Så att det finns rätt mycket att lära sig, och jag tycker framförallt att det här med när folk blockerar sig. När man har någon form av religion eller tribal attitude. Framförallt när det handlar om nord-syd och det ännu mer när det gäller privat och offentligt. Att inte acceptera att läkemedelsindustrin kan samarbeta med det offentliga. Och det är där innovationen kommer ifrån. Men det är så många individer, det finns så många individer som inte vill acceptera det faktum. Det var till exempel en debattartikel i The Guardian. Och nu ska jag kulminera nu med min negativitet här. Sen ska jag försöka komma upp i någon positivitet på slutet. En debattartikel i The Guardian undertecknad av 20-30 professorer som säger: "We should never have let the pharma industry develop these vaccines. Governments should have done it." Hur då? Hur skulle det gå till? På 10 månader? Nej. Men det är allvarligt. Det är allvarligt att det finns det här stämningsläget hos många individer. Att man liksom inte vill inse att det här är allt det här handlar om offentlig-privat samverkan. Och som jag sagt inledningsvis så är det här är ju mitt liv. Jag har ju alltid jobbat i det här området mellan det offentliga och privata. Och jag läste en gång en artikel i Financial Times. Det var någon antropolog eller sociolog som pratade om cost of friction. Vilket är en jättespännande artikel. Och det var just det att du har friktion. Därför att folk inte litar på varandra. Man inte liksom kan samarbeta och så vidare. Vad är kostnaden för samhället globalt på grund av friction?
Och covid-19 är ett jättebra exempel. Jag hoppas att det finns en massa forskare, kanske har någon sociolog här i rummet, jag vet inte. Men alltså fundera på det. Hur mycket liv har det här kostat? Att du har den här friction mellan olika delar av samhället. Och att inte acceptera då att det privata och det offentliga måste samarbeta. Det tycker jag är värt att tänka på. Va? Så att, för att sluta lite grann på positiv not då, så är det ju så att vi har ju fantastiska innovationer på gång, det vet ni. Vi ser i vetenskapen att pipelines är fulla. Jag menar, jag brukar ju roa mig då, jag är lite nördig av mig, att jag läser då varje månad pressmeddelanden från EMA, från din gamla kommitté Thomas, och får se då liksom allting som är på gång. Och nu händer det ju. Nu ser vi ju det vi kallar för personalized medicine och repurposing. Jag menar, hälften av de här företagen som får läkemedel godkända, jag har aldrig hört talas om dem. Det är massa företag, massa innovationer som kommer. Sen om de då verkligen kommer till medborgarna, det är ju en annan sak. Därför vi har då andra hurdles. Du kan få ett godkännande från EMA eller kommissionen. Så att det finns en otrolig innovationskraft som finns där. Och det är den goda nyheten. Nu gäller det ju att se till att det offentliga blir betydligt bättre i att artikulera vad vi vill ha. Och vad vi vill betala för. Och det är den stora, tycker jag, lärdomen av hela den här covid-19-historien. Det är ju liksom att det offentliga kan organisera sig när vi väl vill. Jag menar, what just happened? Vad hände här? Ta två exempel. Ett exempel utanför vaccinen. De här covid-certifikaten. Ja, ni var säkert ute och reste, eller hur? Och fick visa upp det här någonstans. Okay? Vi kan inte skicka e-recept mellan länder. Eller journaler. Men det funkade på någon månad. Helt plötsligt. Jag var på ett hotell i Berlin. Jag reste lite grann under pandemin, vilket var väldigt jobbigt för övrigt. Men jag var i Berlin och fick jag visa certifikat för att checka in på hotellet. Och sen fick jag certifikat för att gå på frukostrestaurangen. Det funkade. Det var samma app. Det var en app som funkade överallt. Så då fick Europa ihop det hela. Ett annat, ännu mer teknokratiskt kanske exempel, eller nördigt exempel. Det var då, för de av er som jobbar i den regulatoriska världen, så har vi hört då i 20 års tid att efter att den vetenskapliga kommittén har rekommenderat ett godkännande, så tar det 1 månad för kommissionen att fatta ett beslut. Det går inte att ändra på. Det tar 1 månad, det är 1 månad, standing committee, det är 1 månad. Nu tar det 2 timmar. Jag var på tv någon gång och så sa jag så här, 15:45 är min gissning att godkännandet kommer. Och så var det 15:50, så det var lite fel, 5 minuter fel där. Men alltså om man verkligen vill, så det är min hela poäng här, det är om man verkligen vill så kan man faktiskt ändra på saker och ting. Vare sig det är inom det offentliga eller om det är samarbetet mellan det privata och offentliga. Och jag hoppas nu att vi inte bara nu säger vi så här, pandemin är över, säger jag. Så första är det inte över, för det här viruset är ju fortfarande här. Va? Så vi har ju helgarderat med massa doser framöver och uppdaterade vaccin och så vidare. Och det någon måste göra det. Men jag hoppas verkligen vi kan hålla kvar i det här tänket och dialogen och attityden mellan det offentliga och privata. Att kunna samarbeta och helgardera. Det finns så mycket kvar att göra. Det finns så mycket kvar att göra. Inte minst på området med antibiotika. Med resistens och så vidare. Va? Alltså, vi har inte fått till det. Vi har inte fått till en modell för att stimulera forskning och framtagande av nya antibiotika. Så jag hoppas verkligen att det här är någonting som folk inte bara glömmer bort nu. När covid-19, nu är det över, done with that, nu är det finished. Utan håll kvar nu de här tankarna. Dels håll kvar tanken om EU-samarbetet. Att man kan göra saker och ting tillsammans. Du kan köpa in tillsammans. Du kan få jättebra priser. Du kan säkra tillgången till alla länder samtidigt. Ja. Men utan att vara på något sätt halvkommunistisk och säga att ingen ska tjäna några pengar. Utan folk kan faktiskt tjäna pengar om de gör rätt saker. Ja, men du kan samarbeta på EU-nivå.
Och sen också när det handlar om vad det är vi ska utveckla. Vilka läkemedel, vilka nya antibiotika vi behöver och så vidare. Så jag hoppas ju att, jag är ju rätt hoppfull av mig, att det här är någonting som folk inte glömmer bort direkt. Utan att det här är en ny födelse, det lät kanske lite väl dramatiskt, men för en ny era av samarbete mellan det offentliga och privata. Så jag tänkte stanna där och sen finns det ju tid för frågor och opposition om så behövs. Tack. Stort tack Rickard för en otrolig föreläsning och dina reflektioner och bara ditt kritiska tänkande och hela den biten. Vi kommer öppna upp för frågor i publiken. Så vi har 2 kuber här som våra studenter kommer kasta ut till alla som räcker upp handen. Men jag tänker jag kan väl börja sätta lite kugghjulen i publiken här. Men jag tänker backa tillbaka lite. Med all den här erfarenheten du har nu som yrkesaktiv. Om vi ska säga, om du har ett meddelande till alla nuvarande studenter men också även kanske till eventuella föräldrars barn som ska bli studenter. Många siktar ju numera på att bara ta examen och specialisera sig inom någonting. Om du skulle backa tillbaka till din tid som student med den erfarenheten du har nu. Vad skulle du säga till dagens studenter när det kommer till det här med att tala med främlingar och lära sig det interdisciplinära? Ja, det ena är, jag var ju med här på, det var jätteroligt alltid att komma hem och få vara här och träffa studenter. Så jag var ju med före pandemin då. Så var det ju någon examination i aulan, alltså i andra huvudbyggnaden så att säga, för farmaceuter. Och då sa jag det, och det är klart, vissa av dem såg lite ledsna ut när jag sa det här. Så att ni är inte färdiga nu liksom. Om ni tror att ni är klara nu så är det liksom, this is just the beginning. Det är nu ni börjar lära er. Nu har ni examinerat er, men det är nu liksom, nu måste ni liksom, och just det här med att stay curious. Det är lite samma tema som Talking to Strangers, att vara nyfiken och att liksom kontinuerligt lära sig. Va? Det är det ena. Och det andra är det som rektorn nämnde inledningsvis här, så är det just det här med att blanda saker och ting. Och jag minns en resa jag gjorde till Boston då, Cambridge, Massachusetts för ett antal år sedan. Det var det forskningskommissionären i EU som då var portugis, Moedas. Han bad mig ordna ett studie. Han skulle säga, I'm going to Washington DC, but I'd like to understand more life science. Kan du sätta upp ett program i Boston för mig? Liksom? Så du fixar det. Och det var det så otroligt intressant, för då hade vi ordnat sån här lunchmöte med massa personer. Va? Och alltså jag hade ju inte orkestrerat det på något sätt, men det de sa var ju, det var en kvinna där som var i min ålder då som sa att jag har haft 27 jobb på 30 år. Det är jättebra, sa hon. Det är fantastiskt. Liksom, det är inga problem. Don't worry. There's always something to do. Vi kan alltid byta till något annat företag. Och just få den här miljön av att man liksom flyttar runt. Hon var helt trygg. Hon var inte orolig för att hennes företag skulle gå i putten eller något sånt där. Utan det fanns alltid något annat att jobba på. Otroligt intressant. Och sen det här med, till din fråga, det här med att man då de sa det, de hävdar ju det, de här företrädarna då för Boston University och Mass General och vad heter den andra, Brigham, vad heter de? Ja, de hävdar ju då att det var så lätt att mix and match i education. Jag vet inte om det var så enkelt. De sa i alla fall att det var så lätt att mixa ihop, att du som student kan plocka ihop liksom. Du läser data science där och så läser du det där och det där. Men det ligger något i det. De kanske överdrev lite grann på det mötet. Men just det där med att få ihop det här. Och som du sa i min intervju här, att jag tror att alla som jobbar med life science ska ha en dos av humaniora. Och TOK heter det, intressant nog. Mina barn läser ju i internationella skolan. Både i Bryssel och i Schweiz. TOK, Theory of Knowledge. Mycket intressant, alltså bara begreppet är intressant.
Att det är mandatory. Alla har det i sin utbildning. Och det här är IB-program då, så det är liksom alla som är då typ gymnasiet. Måste läsa theory of knowledge. Det vill säga att, alltså idé- och lärdomshistoria, tror vi säger på svenska. Det tror jag är jätteviktigt. Och conversely, att de som då är mer humanister får en del av life science. Jag menar bara en sån sak som det här med evidence-based liksom, studies och randomisering av studier och policy making och sådär. Att få den dosen. Jättelångt svar på en kort fråga, sorry. Nej, men det är kanon. Precis vad som behövs. Har vi några frågor i publiken? På rak arm. Nu är professor Larsson där, ser jag. Tack Rickard, super. Håll er gärna nära. Jag ska försöka det också. Jag har en fråga som hänger ihop med det du har pratat om och som handlar om att nu ser det ut som i vår bransch. Jag jobbar ju på Läkemedelsindustriföreningen i Sverige då, den lilla svenska grenen av FBIA där du också varit chef. Nej, men nu ser det ut som vi är på väg tillbaks i vårt arbete till det gamla vanliga hjulspåren när det gäller läkemedelsutveckling. Att vi ställer oss frågan, eller jag såg en rapport från Deloitte att nu borde industrin göra läkemedelsutveckling lika snabbt som man gjorde vaccinutvecklingen. Det gick ju på 9 månader. Varför kan inte man göra så fortsättningsvis på allting annat? Om du fick vara rådgivare till Ursula von der Leyen nu då, och vi har läkemedelslagstiftningen up for review. Vad skulle du säga till henne? Kan vi göra det snabbare eller innebär det att vi genar på ett sätt som vi inte borde göra? Ja, det intressanta är att vi genade ju egentligen inte då. Jag nämnde det här med beslutsfattandet det var bara en detalj då, från 1 månad till 2 timmar. Och sen de kliniska studierna för vaccinerna var ju i princip de samma som vi normalt sett skulle göra, eller till och med ännu större. Det vi gjorde var att vi komprimerade hela programmet och att företagen då med tack vare stöd från det offentliga kunde ta de riskerna. Annars så väntar man ju på fas 1 och sen så funderar man på det här är värt att satsa på, och så fas 2. Och så fabrikerna bygger du långt senare liksom, när det väl fungerar. Nu gjorde man allting samtidigt. Och det är klart det var ett risktagande, finansiellt risktagande. Inte ett risktagande rent medicinskt eller vetenskapligt. Tyvärr är det så, det vet ju du Dag. Tyvärr är det så att det finns ju ett narrativ i Bryssel inte minst som är att industrin tjänar för mycket pengar och det finns för mycket incentives så man ska korta ner de här olika instrumenten för särläkemedel och så vidare och så vidare. Så du vet ju det va. Men mitt råd skulle ju vara det att varför gör vi inte det här för allting? Vi kanske ska prioritera vissa terapiområden. Varför inte ta samma diskussion om börja med antibiotika och sen jobba neråt liksom. Varför jobbar vi inte annorlunda? Varför ska det ta så här lång tid? Och inte minst, varför ska det kosta så mycket? Det är klart att nu är ju priserna på läkemedel ska ju vara baserade på värdet och inte på utvecklingskostnaden. Men det förstår ju alla att det är klart att ju mer det kostar och ju längre tid det tar, ju dyrare blir det. Vi lånar ju pengar, jag har svårt för det här. Jag är ju både offentlig och privat samtidigt. Industrin lånar ju pengar hela tiden. Antingen från sin egen interna bankavdelning eller från venture capitalists. Va? Så jag hoppas Dag. Jag hoppas liksom om VDL som vi kallar det för, VDL von der Leyen, om hon bjuder in mig till att bli rådgivare så skulle jag definitivt tacka ja. Och då ska jag säga ungefär så här. Att låt oss ta den här liksom lärdomen och titta på olika terapiområden. Tack, vi har ju Björn Eriksson här i rummet så vi kan väl börja i Sverige. Ja, men jag sa ju något liknande häromveckan på TLV som hade 20-årsjubileum. Då sa jag något liknande. Att you better get your act together. Som inköpare. Att acceptera att man har makt. Landstingen, regionerna och TLV har ju makt att säga till vad man vill ha. Så vi får se. Nu blev ju Vertex fick ju subvention nu. Det var ju kul. Tror att vi det var lite intern kommentar där för övrigt.
Nej, det får vi jobba på det då. Om ni tittar här nu, medlemskap. Tack. Hade vi en till fråga här? Jag tror vi hade en här uppe, va? Där till och med. Vi sa det tidigare. Det var ju kul koncept det där. Ja, du har hållit en fantastisk föreläsning och jag är helt enig med dig om att man måste låta företagen tjäna pengar när de utvecklar sina läkemedel. Men i det där ligger väl ett problem ändå att när de säljer så måste de ha en vinst. Och där kommer det här nord-syd-problemet in. Va? För att den sydliga delen är väldigt fattig. Va? Och även om det finns överskott av vaccin så har man råd att köpa det, har man råd att distribuera det och använda det? Nej, men alltså det är bra. Jättebra att du ställer frågan, för då kan jag liksom säga en sak till här om det här temat. Och det är det här med religionen, de här tribes. Va? Jag menar, jag har upplevt under mina år att det finns ju de som när jag till exempel förespråkat då differentierad prissättning. Jag har sagt här, vi borde ha någon form av global formel för olika priser. Så att vissa länder betalar mer än andra länder. Då är det ju många som inte vill ha det. Därför att industrin, liksom, de är ju bad people by definition. Man vill inte hitta en lösning, utan allting handlar om att ta bort patenten. Nu kommer min industri ådra fram väldigt starkt här just nu, triggad av din fråga. Men vill industrin behöva då? Ja, utan tvekan. Men vi är låsta därför att du har de här olika liksom, grupperingarna som inte kan hitta lösningarna. Och ta nu mRNA då, vaccinen till exempel. Och jag sa lite arrogant på Vetenskapsradion, tror jag, Annika Östman tror jag intervjuade mig om det. Och det var lite arrogant kanske. När hon frågade, nu är det något center i Sydafrika som ska utveckla mRNA-vaccin. Och Moderna och Pfizer har sagt att de tänker liksom inte bråka med dem om det. För de ska bryta patenten. Då sa jag så här, well, good luck with that. Det kommer inte gå. Det jag måste säga in hindsight, det jag ångrar lite grann, man kan ju alltid ångra saker och ting, det är att vi som köpare i EU skulle ha krävt teknologi. Så fort vi visste att mRNA-vaccinen var det bästa, och det är standard. Men nu har vi fasat ut AstraZeneca och Janssen och sådär. Proteinvaccin har säkert en roll framöver, Novavax och Sanofi tror jag också, på något sätt. Men så fort vi visste att det här var teknologin, då skulle vi ju, när vi köper in, hur många miljarder doser är det? Då skulle vi ha krävt av företagen att göra technology transfer. Idén att du ska ha några startups liksom runt om i världen som ska försöka kopiera det här, det är ju helt ineffektivt. Det är tillbaka till mitt tema här. Alltså om det offentliga hade krävt av, och jag ångrar det faktiskt att vi inte gjorde det. Vi skulle ha krävt från Pfizer och Moderna att vi vill ha 4 fabriker i Afrika. Bygg dem. Ja. Och sen att priset är inte ett problem. Det köper företagen. Att de ska sälja till ett lägre pris. Men just att ha kapaciteten on-site runt om i världen. Det var något vi skulle ha gjort. Det ångrar jag faktiskt. Vi tappade ett år. Nu är det på gång. BioNTech då, som jobbar med Pfizer, de har ju Biontainers heter det. Ni kan googla det sen. Det är en sån här Pharmadul hade vi ju i Sverige. Pharmadul-liknande, kommer du ihåg Tony? Med fabriken vi hade, alltså containerbaserade förfabricerade anläggningar som man skickar ut. Och jag tror det är 4 afrikanska länder som ska få dem. Men vi tappar ett år. Därför att sådana som jag var saktfärdig. Tyvärr. Vi skulle krävt det tidigare. Tack. Jag tror vi har en fråga där och sen har vi Mats nere här. Nu vill Ingrid komma in här. Som ska korrigera mig. För hon är ju ändå min vetenskapliga rådgivare här. Så att, tell me if I'm wrong. Tack för en jättefin föreläsning. Jo, jag skulle vilja fråga vad som händer med upphandlingsproceduren. För att nu hade ju EU-kommissionen liksom allt i sin makt. Och det är ju en jättebra mekanism för vacciner, till exempel framtida pandemivacciner. Men vad händer nu med den här processen? Du avgår och finns det kvar den? Eller, det kommer ju in det här med HERA. Ja.
Så vi har då nu, tack Ingrid, tack. Och stort tack för din hjälp också med allt det här. Ja, du har ju hjälpt mig jättemycket med det här jobbet också. HERA är då Health Emergency Response Authority, så det är en ny enhet inom kommissionen. För det är ju någonting också som man då insåg i den här processen, det är att det är vetenskap men också politik. Och jag kommer att skriva, tror jag, lite arrogant också kanske i min kommande bok då, att en stor del av min tid har jag ägnat åt att ignorera experter, sa du Ingrid. Vi hade inte köpt mRNA-vaccin om vi hade lyssnat på experterna. Det trodde de inte på. Så det är en dos av vetenskap men också av politik och ansvarstagande. Och jag måste säga att Sverige har hanterat det väldigt bra, måste jag säga. Jag menar, det var aldrig något tjafs i regeringen. Nu har vi en ny regering i och för sig, men tidigare regering. Aldrig något tjafs. Det var alla kontrakten som kom från EU, vi är med på dem liksom. Jag sprang på en statssekreterare i Stockholm i något tillfälle. Och så sa han så här, ja Rickard, nu hade vi ett hur är det? Hej, ja, hej, hallå. Ja, vi hade möte nu, vi hade ett av dina kontrakt var uppe på agendan. Ja, vad var det då? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men det går ju alltid igenom. Det är ingen som liksom opponerar, utan det är jättebra att det är någon som tar ansvar för det här. Så det funkar det otroligt bra. Nu är ju problemet, och det är din fråga, det är ju att nu har vi inte den här mekanismen längre. Nu har vi EU-kommissionen har inte mandat, vare sig det gäller apkoppor eller vad som kan komma, att egentligen göra det så här top-down. Utan det är då bottom-up som vi säger, det vill säga att det blir då joint procurement. Va? Det är lite tekniskt här nu, men att man frågar länderna, vad vill ni ha? Men jag hade då ett möte igår, eller var det idag? Nej, det var igår, med Jakob Forssmed, vår nya socialminister. Det finns ju 3 statsråd i socialdepartementet. Vi hade möte igår digitalt och jag lämnade då ett antal rekommendationer. Och det var en rekommendation den att Sverige, vi har ju ordförandeskapet i EU nu under våren. Så jag föreslog att dels så bör Sverige verka för ett uppdrag till kommissionen och sen även att själva då internt i Sverige utreda hur det här ska gå till nästa gång. Därför att om du har då en myndighet i Sverige, i Stockholm, där som tenderar att sitta, som frågar liksom Region Jönköping eller Skåne, liksom, vad behöver ni det här? Så var det med Paxlovid, nämligen det här antivirala läkemedlet. Och då säger de så, ja men det vet vi ju inte. Liksom, hur bra är det? Det är ju inte godkänt än och det finns inga rekommendationer. Så blir det catch-22. Så det viktiga är, och jag tror att Jakob tog till sig det, han sa det, att han hade verkligen tagit till sig det budskapet jag hade. Att de här människorna, alltså det är inte instrumenten som är problemet, utan det är att de här individerna som sitter runt om i EU som är ansvariga för att svara på den frågan måste ha ett uppdrag att också tänka runt hörnet och planera för det värsta. Och också då inte bli utskälld sen för att någon har köpt liksom 10 000 doser Paxlovid och så kommer det någon regiondirektör eller någon finansdirektör som säger så här, varför skriver du på det här? Det är viktigt. Så jag hoppas vi får till det, Ingrid. Jag hoppas vi får till det. Att vi kan använda de befintliga inköpsinstrumenten även för framtiden. Och förresten är apkoppor, ursäkta, jag kommer igång här. Med apkopporna så är det ju så att vi har ju då vaccin mot apkoppor och vi har även läkemedel. Där är vi ju helt och hållet free riders på USA. Alltså det är amerikanska staten som har betalat för både vaccinet då, Bavarian Nordic, danskt, och Tech och Viromat, antiviralt läkemedel. Amerikanska staten betalar för det. Jag fick förklara det för svenska socialdepartementet när de ondgjorde sig över att Sverige och EU hade så liten tillgång då till de här produkterna. Men sen, vadå? Vi är bara free riders, vi har inte betalt någonting. Så där är det, och det är ju avsikten med den här HERA-myndigheten, HERA som en del i kommissionen, det är ju just att vi inte ska vara helt beroende av andra, utan vi ska ha en egen verksamhet för den här typen av beredskapsutveckling och inköp. Jag vet att mina svar blir väldigt långa. Bra, då kör vi Mats och sen har vi en fråga till där uppe sen. Jag tänkte på det här med antibiotikautveckling och resistens. Och det är en mycket långsammare
och mycket tystare epidemi än covid-19-pandemin. Och vad är det som krävs egentligen för att vi ska få till en kraftsamling och vi ska liksom ta fram en ny modell? Krävs det något riktigt katastrofalt utbrott av gramnegativa resistenta bakterier i något rikt land, eller saknar vi liksom ansikten? Och, jag pratade rätt länge om att vi skulle jobba där, och du har gjort massor av bra saker här, men vi har inte riktigt fått till den där stora kraftsamlingen. Nej, vi har inte fått det. Men det är ju då rent vetenskapligt så har vi då haft som min kompis då, Mattis Elleberg, som har varit på tv ännu mer än mig till och med. Han fick frågan så här, varför gick det så här bra med covid-19-vaccin? Ja, vi hade tur, sa han. Därför att vi satsar på spikproteinet och det har inte förändrats speciellt mycket. Även om du har lite mutationer så är det i princip ganska väl bevarat. Problemet med antibiotika, det är ju en helt annan sak. Det är ju att du har så otroligt mycket agens, många olika patogener. Va? Och det finns inget som är uppenbart liksom, mål. Men jag tror att du måste satsa otroligt brett. Och sen måste man ha någon form av Läkare utan gränser som ibland jag inte håller med deras policy. De har ju föreslagit en modell där man har milestone payments, det vill säga att man skulle på något sätt betala för milstolpar. Du har en lista på liksom, mål och sen ger du företag stora eller små pengar för att liksom, ta det fram till en viss steg. Va? Fas 1, fas 2, fas 3. Och du finansierar det. Jag tror det finns ingen annan magisk lösning med det här med att ha någon form av inköpskontrakt som vi hade med vaccinen. Det skulle liksom inte funka. Nej, men det här är ju nästa stora intellektuella utmaning. Det är verkligen det här. För det är väldigt knepigt alltså. Och hitta rätt incitament för att få ny antibiotika. Otroligt svårt. Men vi får se. Det kanske är folk som jag och andra som blir avdammade och plockas tillbaka in i någon form av think tank för det. Vem vet? Vi får se. Tack. Ja, är det jag? Jag undrar lite, jag är ju inte expert inom just de här områdena, biologiska läkemedel, vacciner, men när man nu diskuterar samarbete läkemedelsföretag emellan och med samhället och tittar ut från min bakgrund som inom neurovetenskap, så kan man säga att vi har ju stora folksjukdomar som schizofreni till exempel, depressioner. Vi kan fundera lite över hjärt-kärlsjukdom också med lågmolekylära läkemedel som betablockare till exempel. Där är det ju i alla de här stora områdena så är det ju tomt i pipelines, säger man ju, och det är nog riktigt både inom Big Pharma. Däremot så hittar vi ju då enorma listor på generika då det gäller lågmolekylära läkemedel. Jag menar, onkologi och de områdena, där finns det ju fortfarande en viss nyutveckling som jag ser det, och antibiotika kan man ju också se som en egen grupp. Men då det gäller i övrigt, när jag nu sitter här med så många verkliga experter inom farmaceutisk fakultet, så undrar man lite, och även i ditt perspektiv, hur ser det ut egentligen? Är det så att forskningen har bitit sig själv i svansen då det gäller receptor, agonistinteraktioner och sånt som ligger till grund för de här exemplen som jag tog tidigare då? Neuroleptika, antidepressiva, hjärtmediciner och så vidare. Att vi har kommit till en gräns där vi egentligen inte kommer längre. Är det sant? Eller ja, det är intressant, och du borde börja prata med din granne framför dig till vänster, där, Thomasen.
om detta ämne. Men först så ser du, jag menar, ta Nevro, nu har vi ju då lecanemab från Eisai Biogen och svensk uppfinning faktiskt, BioArctic. Det ska intressant att se hur det går med det. Och du ser också när du tittar till exempel på upptaget om du tittar på läkemedelsmarknaden, så är det faktiskt så att det är en hel del terapiområden som växer där du får en ökad användning. Om du tar till exempel diabetes, du tar antikoagulantia, de kanske inte används direkt i Europa så snabbt som i USA till exempel, men du ser ju klart alltså att det går uppåt, va? Och det är ju ett bekymmer då för de som är ansvariga för budgetarna, för de ser ju liksom att läkemedelskostnaderna går ju upp. Och det är ju faktiskt tack vare att det finns ändå innovationer i de här terapiområdena som du nämner. Va? Men jag tror ju att ett fundamentalt bekymmer, det är ju det att vi har ju väldigt många bra läkemedel som inte används på rätt sätt. Jag minns, det var ju många år sedan nu, men i vad heter European Society of Cardiology, vad heter deras tidning? Heter den Heart kanske? Ja. Då var det en ledarartikel som var liksom Pipelines are empty, long live public health. Och det var poängen där med att vi har så mycket bra terapier som vi inte använder. Du har dålig följsamhet, folk tar inte sådana mediciner, men det var ju statistik tidigt på de som har till och med efter en hjärtinfarkt som får statiner förskrivna. Efter 6 månader har hälften av dem slutat ta för de är liksom inte motiverade. Va? Så det finns rätt mycket kvar att göra, säger han, farmaceuten här, i att faktiskt optimera användningen av befintliga terapier. Men som tur är så är det ju så att liksom, det finns ju fortfarande väldigt mycket pengar för läkemedelsforskning. Det är ju så. Jo. Även om det har varit lite jobbigt sista tiden för företag att göra IPOs och så här, så är det ju ingen brist på pengar direkt i life science-området. Så att jag är hoppfull fortfarande att du kommer att kunna hitta en hel del banbrytande, inte minst då neurologi och psykiatri. Jag håller med om det. Jag tycker att det är ju liksom, det här är ju liksom the remaining mystery egentligen. Va? Det är ju de indikationerna där vi behöver innovationer. Tack, jag tror vi hinner med några frågor till. Vi har en här och sen en lite längre upp. Ni som sitter där bak får självklart ställa frågor också. Så det är bara upp med en hand så kommer en box. Får jag ställa en väldigt kontroversiell och provokativ fråga? Är det helt uteslutet att covid-19 kan ha varit ett läckage från forskningslabbet i Wuhan? Jag vill inte säga någonting om det. Jag bara konstatera följande. Det är mycket vi har lärt oss nu kring det här. Det fanns ett begrepp tidigare, även när jag bodde i Bryssel och jobbade där, så hade vi det här begreppet One Health. Som jag inte riktigt liksom förstod innebörden av, men nu förstår jag det verkligen. Det vill säga det här att det är interplay mellan liksom zoonoser, alltså djur och oss. Va? Vi fick ju data väldigt tidigt under pandemin. Från USA kom det en studie som sa att white deer, så hjortar i USA, det är tidigt i pandemin. 60% av hjortarna hade covid-19. De bar covid-19. Alltså hur kommer det sig? Och vi vet också att bats, då, fladdermöss till exempel, då, är bärare av rätt mycket saker och ting. Va? Så det här med zoonoser, det här med... Ja, jag vet inte, jag vet inte om den här labbhypotesen är så relevant. Jag tror snarast på att vi har fått oss en tankeställare kring hur allting liksom hänger ihop. Va? Och det var ju, vi vet ju fortfarande inte var omikron kommer ifrån. Vad var det för något? Vad är omikron? Vad är det för något? Det finns ju de som menar att det här var den skedde liksom inte i människa. Utan den mutationen skedde någon annanstans, i någon annan species. Och sen kom tillbaka till människorna. Alltså det här är unknown. Som Donald Trump, vad heter han? Inte Donald Trump. Rumsfeld
sa ju någon gång, the things I should be worried about are the unknown unknowns. Och det är i princip det här vi pratar om, va? Så därför är det så viktigt det här med den här Barda-myndigheten i USA och HERA i Europa. Att ha folk som är satta på att alltid liksom tänka på det värsta i princip. Det är klart man ska inte ge dem tusentals miljarder kronor att spendera. Men ändå, att man verkligen tänker på det där. Nej, jag vet inte om jag tror på lab-storyn faktiskt. Jag har aldrig fått den frågan förut. Så nu svarar jag för första gången på det. Ja. Jo, men nej, men ja, men jag har ju hört exempel tidigare på liksom hur vi ser hur forskarkollektivet verkligen är så connectad idag jämfört med tidigare. Att om de delar med sig också, där open science finns i någon form av filosofi kring det. Att liksom att så fort du har en sekvens så skickar du ut det på internet liksom. Det är ingen som sitter och hemlighåller på det där. Så att jag vet inte. Vi kan diskutera det sen. Spekulera. Vi har eventuellt 2 frågor. Jag vet inte om Christer då först eller här uppe i grått. Christer, jag kör snabbt. Jag fick kuben så jag pratar lite snabbt där. Stort tack för jätteintressant föreläsning. Jag tänkte gå tillbaka till utbildningarna. I Sverige är vi väldigt programbundna vid universiteten, att man utbildar sig enligt program, och vi har svårt att få studenter att läsa fristående kurser eller att gå emellan disciplinerna så att säga. Och du har ju suttit i farmaceutiska rådet och inspirerat oss till vissa grejer. Vad skulle du skicka förbud till oss när det kommer till att få studenter att läsa mer fristående kurser och gå mellan discipliner? Vad är det vi ska göra för att stimulera det ytterligare? Vi har utbudet, men vi ser inte att det händer. Nej, men i grunden tror jag på att program är bra. Jag läser ju själv då apotekarlinjen då. Det tycker jag är bra, för det är liksom en viss struktur. Och det är inte så lätt att veta, men jag har ju tre unga kvinnor, inte hemma, en är i Washington och pluggar nu, men det är intressant när man pratar med dem om utbildning och jobb och sådär. Jag får förklara för dem att det är liksom, okej, du blir läkare, men du kan göra vad som helst. Du är apotekare, du kan vara som en jurist, du kan göra en massa olika saker. Va? Det är inte så inrutat, men det är bra med en utbildning, det är bra med en linje, det är bra med ett program. För det ger dig någon form av struktur. Men då skulle jag säga, rektor och andra, att inom den programmen, att efter ett tag, kanske inte i början, utan efter ett tag, när man har kommit in i det här med att studera, att då nudga studenter och individer att faktiskt kunna göra något annat då. Det här 3:e året så hoppar du på något annat. Du kör lite historia eller idé- och lärdomshistoria eller liksom, ja, någonting. Så jag tror men det är min uppfattning. Jag tror att program är bra därför att det ger en rigiditet. Det är inte bara någon random choice of random courses liksom. Som jag tror kan vara inte så klokt från ett perspektiv av en yrkeskarriär. Va? Att stimulera, framförallt efter ett tag, efter 2 år kanske. Att då bli liksom stimulerad att säga så här, vi ska inte göra något annat ett tag här. Det är min tanke. Bra, ska vi ta sista frågan här uppe då? Okej, tack så mycket för föredraget. Och, låt mig bidra med lite randomness här då. Jag forskar på kvantsystem. Så att, vad sa du, du forskar på? Jag är intresserad av kvantsystem. Kvant? Kvantmekaniska system. Wow. Så att, då är det mycket randomness och sånt där. Så att jag håller med det där om vikten av att utsättas för lite olika random situationer och så vidare. Ja. Men också det här med olika perspektiv och så, som du säger. Så det är bra att ha de här olika perspektiven. Men sen så säger du också att du vill ha det här centrala systemet och köra på och inte kan sitta och vänta på de olika perspektiven som kanske kan komma in från olika håll. Så jag ser kanske en liten motsägelse där. Jag ser ju en extremt stor risk med att ha ett sådant centralt system. Och så att jag är lite nyfiken på hur du ser på hur du viktar in de olika etiska aspekterna i
vaccinupphandlingen. Det kan vara, vi vet ju redan lite grann om hur det ser på att profitera på en pandemi. Det verkar inte vara ett problem. Men hur är det med till exempel huruvida det finns andra läkemedel eller en vaccin? Det kanske inte är ditt jobb, men kanske hade vi velat se lite mer av sånt kanske i Folkhälsomyndigheten och så vidare. Att vilken typ av hälsokost eller andra läkemedel som man kan använda sig av för att förbättra sitt immunsystem. Hur ser du på att det rapporteras om forskningsfusk i Pfizer till exempel? Andra oegentligheter i upphandlingen som nu då utreds i EPPO. Ja. Hur ser du på de etiska aspekterna och hur viktar du in det i ditt arbete? Det där var ju en helt eget föredrag, jag får säga. Jag vet inte om alla skulle uppskatta att jag lägger en timme till på det här, men det första så tror jag så här att nu kommer ju min bias då som att jag kommer ju från läkemedelsindustrin även har jobbat även offentligt. Va? Alltså det här med att stora läkemedelsföretag skulle fuska liksom med forskning, nej, funkar inte så. Det är inte så. Det här är individer, det är professionella, det är individer, de kan ha pluggat här. Liksom. Det är folk som har integritet. Det sker inte på de här stora företagen. Va? Däremot så håller jag helt med lite grann, du antyder i slutet på din fråga det här med att det har varit en frånvaro av transparens. Jag sa det till ministern Jakob igår, och det är därför som de här böckerna blir så torra och tråkiga, för det är så mycket data i. För det är en sån brist på transparens. Och det är ju så, jag fick ju då min skolning på Läkemedelsverket här då, eller SLA. Va? Och då visste man ju liksom, allting är ju offentlighetsprincip, liksom. Allting du skriver kan ju bli som utlämnat liksom. Tyvärr har ju då inte EU den traditionen. Tyvärr inte. Så våra mötesanteckningar då för den här gruppen jag sitter med i, de är ju liksom patetiskt korta. Det står liksom punkt 1, genomgång av review of current contracts, 2 discussion on future contracts, 3 donations for any other business. Under 2,5 års tid, och vi har haft möten liksom i början varje dag. Och det är agendan. Okay. Och sen är då mötesanteckningarna inte mycket längre, kan jag säga. Det är ett problem. Det är ett demokratiproblem. Så jag kan ju förstå att Europaparlamentet och NGOs i Bryssel undrar vad som har hänt. Och sen vet jag, eftersom det är en detalj i hela då, men då har ju då också kommissionens ordförande van der Leyen, hon har ju skickat sms till Pfizers vd. Jag vet inte, kanske det du antyder. Ja, men hon hade ju det uppdraget från oss. Kan tänka, lilla jag faktiskt gav ett uppdrag till kommissionens ordförande, kan tänka det. Ja, några till. Därför att det är så du får effekt. Du får liksom ordförande för kommissionen smsar Pfizers vd och säger någonting. Då får du effekt. Man kan redovisa de sms'en. Ja, men jag håller med. I grunden håller jag med om det, att det skulle vara mycket mer transparent. Men som jag sa i Aftonbladet häromdagen, att det är barockt att tro att Ursula von der Leyen skulle förhandla ett 50-sidigt kontrakt med Pfizer via sms. Nej, det hon gjorde var ju att vi sa till henne, shake the tree, kallar vi det för alltid, va? Shake the tree. Vi accelererar i 114, vi är en detalj här, men vi accelererar i 114 miljoner doser under förra året. För att liksom, AstraZeneca kom inte, Janssen kom inte. Där. Vem gjorde det? Ja, det gjorde hon. Ursula. Hon gjorde det åt oss. Vi sa till henne, skaka trädet, liksom, mässa han Borla. Så fixade hon det. Och sen när det här kontraktet då, nästa kontrakt skulle skrivas, så gav vi vissa då parametrar och så gjorde hon det. Men jag håller med dig om att det är verkligen en deficit vad gäller transparens. Men det finns inga hundar begravna här, kan jag säga. Det är all kosher. Och jag har varit förhörd av Europeiska riksrevisionen och parlamentet och alla också, så att nej. Men det finns något att lära där. Jag tycker svensk offentlighetsprincip och transparens borde vara en modell för Bryssel också, faktiskt. Fick vi ta upp det också? Det var ett annat tema. Mer samhällsvetenskapligt, mer political science än
life science. Härligt! Stort tack för alla frågor och tack för både en väldigt intressant föreläsning och intressanta utläggningar här efteråt. Vi ser verkligen fram emot att få höra mer ifrån dig. Vad händer i din karriär härnäst? Och bara få följa din resa helt enkelt. Jag kan inte hålla på med det här längre, som jag har sagt. Det dokumenterades väl när jag var i aulan, så var det någon clever fotograf som lyckades ta bild på när jag gjorde så här dessutom. Honören när jag tog emot priset. Just därför att det här var en tjänstgöring. Men jag kan inte hålla på med det här i evighet. Så att när jag ska börja på ett privat företag som heter Acuvia som jobbar med data som är liksom någonstans mitt emellan pharma och det offentliga. Det ska bli väldigt spännande att få följa den resan. Och här vill vi bara överräcka den här. Stort tack. Tack.